Undrejakable stod för nära 20 år sedan ut som en kittlande superhjälteberättelse i en tid då Marvels filmiska universum ännu inte fanns, medan Split ganska nyligen tog oss på sängen. När den bizarra skräckthrillern visade sig hänga ihop med just Undrejakable. I Glass får vi reda på hur. Något som även betyder att berättelsen nu drar in över delvis trampad superhjältemark. I Philadelphia har David Dunn, Bruce Willis och Kevin Wendelgrund, James McAvoy, utvecklat en mer traditionell superhjälte, superskurkrelation. Som får ett plötsligt avslut den dagen de båda grips av polis och placeras på institution tillsammans med den sen tidigare infångade MR. Glass, Samuel L. Jackson. Här får de tre träffa doktor. Ellis Tapple, Sara Paulson, som fått 3 dagar på sig att övertyga trion om att de inte alls är superhjältar, utan snarare lider av vanföreställningar orsakade av barndomstrauman. Pseudohjärnskrynklandet och den löjeväckande låga säkerheten på sinnessjukhuset tenderar att i längden bli aningen irriterande. Men här finns å andra sidan Kevin och hans 23 andra personligheter. Det känns nästan lite orättvist att Bruce Willis får nöja sig med att vara eftertänksamt pappasnygg, medan James McAvoy tillåts gå fullkomligt bananas på duken. Hans plötsliga personlighetsförändringar från fina damen Patricia, via 9-åriga Hedvig till muskelsvällande monstret Dubeast, är minst lika imponerande här som i Split. Det är en uppvisning som lockar, också genom att löst verklighetsförankra superhjälteberättelsen i något slags socialrealism om psykisk sjukdom, svår uppväxt, och att tvingas gömma sina förmågor. Ändå känns det som att Hyamalan inte briljerar riktigt så mycket som man själv hade hoppats på. Den sinnrika väven har uppenbara glipor, och i slutändan är det som att det där glansiga paketet under granen var lite roligare innan man hade öppnat det.